Nu äntligen har det blivit dags att ställa en av de högst skuggmisstänkta mot väggen. Idag är det artistfredag och vi har med oss Hasse Andersson! Hallå Hasse! Hallå, hallå! Ja, alltså, du ser ju, du badar ju i princip i post och brev här. Och jag ska säga att alla de här breven handlar bara om att det är tittare som tror att det är du som är sommarskuggan. Alla de här breven? Ja, och det här är inte ens alla. Det här är de vi har just nu. Oj, oj, oj. Och de tror att jag är sommarskuggan. Ja. Det gör de. Jag ska faktiskt läsa. De är väldigt härliga. Här har vi en... De har till och med tecknat dig. Mm. Där är du. Ja, vad fin. Ni är ganska lika. Oj, mycket lika. Mm. Och så står det, Hasse Andersson är sommarskuggan från Linnea, 7 år. Mm. Bra, Linnea. Och sen har vi en här, en bild på sommarskuggan. Men om du liksom lyfter på den här flärpen, ska du få se. Oj. Det var mycket snitsigt. Ja, visst, de är kreativa. Ja, ja, jättebra. Ja, här ska du få se en till då. Sommarskuggan. Mm. Och... Så står det, jag är Hasse Andersson. Vad duktiga de är. Eller hur? Hitta på sådana kluriga lösningar. Tack Elsa. Ja, sen har du en här. Jag är 7 år och mitt namn är Sebi. Jag tror att Hasse är sommarskuggan för att han visste om skugghålet när Hasse pratade med Angelica. Och bara sommarskuggan Alex och Angelica vet om skugghålet i avsnitt 7. Ja, hur förklarar du den där? Hur var det med den där delfinen? Ja. Jag tar på mig den. Jag bara säger, hur var det med delfinen? Det var faktiskt jag som sa till delfinhajen, som sen skvallrade vidare till typ alla på Barnkanalen. Så den tar jag på mig. Mm. Ja, så kan det gå. Så kan det vara. Men här har du faktiskt fått ett litet halsband. Oj, vad fint. Jag har ju skickat ett halsband till sommarskuggan. Men på halsbandet så står det faktiskt Hasse. Ja, nu vart du upp och ner. Ja, det blev. Så kan det vara. Men det var väldigt fint halsband. Den kan du ha. Ja, men nu, förlåt Hasse, men nu måste jag fråga dig när du får tillbaka din mikrofon där. Mm. Okej, stunden är kommen. Är det du som är sommarskuggan nummer 2? Alltså, man vet ju inte så noga. Ja, men alltså, Hasse! Man vet ju inte så noga. Jag vet inte, jag har ju levt med sommarskuggan så länge nu så jag vet varken ut eller in. Du har ju fått några speciella handskar, kan bli klamrigt. Ja, det är bra. Då är vi igång om 3, 2, 1, klicka! Nu klickar de för fullt där hemma. Vi rör oss lite mot lakriset. Jag älskar ju faktiskt lakris också, så nu ska vi... Det är ju inte dumt. Ja, det är ju inte det. Klicka snart får vi veta. 10 000 klick, kom igen. Det är nära. Yes! Där var titeln. Jag tar den. Mm. Oh. Han njuter på riktigt. Han... Mm. Det var inget skämt att han gillar lakris. Åh! Åh, det är så gott, så gott, så gott, så gott. Nu vet vi det i alla fall. Ta den. Ja! Vi får gå vidare! Okej. Vi går vidare. Skuggsläms dags, Hasse. Då ska du lägga ut lite klumpar här. Se. Okej. Han får ju med sig typ allt. Jag älskar slem. Ja, men det där har han ju gjort förut. Kolla sån, Hasse. Här gör han. Nästa station, Hasse. Men det där såg lite suspekt ut. Misstänksam blir man ju. Ja, vi har lite julpaus här då. Ska du göra en julklapp av mig? Du får slå in mig lite. Jag vet inte. Det är yngsta. Ja, det är lite mer miljövänligt har vi lärt oss. Så. Nu håller ni. Ja, nu ska vi gå vidare. Ja, jag håller. Ja, men jag hann ju inte. Ja. Oj. Så. Nu ska vi spela. Det är musikdags, Hasse. Det är min starka sida. Oj, oj. Ja, den var dåligt stämd. Ja, den saknar några strängar. Det är så luftigt här. Hej, där är tiden ute!
Vänta lite. Nu hör jag i kontrollrummet. Ni klarade det precis! Ja! Gjorde det? Ja, precis då på sekunden! Nej! Fantastiskt! Blev det två? Ja, det var precis 2 miljoner på sekunden. Oh. Då öppnar vi skugglådan. Jag har längtat efter att gå på toa hela förmiddagen. Ja! Där är den! Härligt. Att man kan bli så glad för en toabulle. Ja.